Hallå folket, det var ett tag sedan som jag stod här i köket, eller i och för sig, jag står i köket varje dag, men det var ganska länge sedan som jag testade en produkt och jag tror att de flesta av er känner till Amir, den här mästerkocken. Han har gjort pizza kit och jag känner att det här vill jag prova, och medan jag ändå provar så kan jag väl ändå göra en video om det här och säga vad jag tycker och tänker om den här produkten. Och jag tänker bara göra en margarita som det heter. Ni kanske hör något i bakgrunden, och det är för att jag håller på att värma upp ugnen till 220 grader. Jag har 220 på pizzakittet, men i alla fall, i den här ingår två stycken pizzakitt, alltså pizzabottnar, och två stycken tomatsåser. Och jag fick ge 33 spänn för det här, vilket jag tycker är billigt. Och sen återstår ju att se om det här är gott också. Ja, det luktar faktiskt deg. Pizzadeg. Då ska vi se här, mustig tomatsås omskakas. Okej. Okay. Åh, herregud. Alltså, jag var inte förberedd på doften, alltså. Det bara kom rakt upp i ansiktet. Det luktar faktiskt... Det luktar jättegott. Och till en margarita, eller jag kan inte uttala det. Men till en margarita så ska man bara ha lite ost. Och det här ska vara i ugnen i 5-7 minuter, så vi tar väl och tjoffar in det här. Men kom igen då. Fan, det är svårt, så jag. Jag har testat gyros kebab och kyckling kebab från Skyrkäk, och de filmerna finns här nere i beskrivningen. Är du nyfiken på vad jag tyckte om kebaben, så kika på filmerna. Och vill du se mer av Amir, alltså Rätt, det är en grym kanal, så kika på den. Så blir säkert han och jag glada. Titta här, här är Amir. Han är glad. Han har skägg. Den bubblar på. Jäklar vad varmt det blir. Oj, herre jävlar. Jättesvårt att köra in kameran in i ugnen. Nu får den fan vara färdig. Det luktar pizza i hela köket. Och det är väl ett betyg som man kan få. Nu ska vi se om det här är varmt, är det, kan jag säga. Ja. Ah. Mm. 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 Jag kan faktiskt säga att det känns som att det är en riktig pizzadeg. Alltså, jag menar ursäkta. Det känns som en pizzeria-pizzadeg, om det låter vettigt. Och det är väl också ett betyg som man kan få. Såsen känner jag inte igen. Det är en pizzasås, eller tomatsås, som jag inte riktigt är van vid. Det kanske låter jättekonstigt, men alltså, tomatsåsen är god. Men och det är absolut inte något fel på det, men det känns som att Amir har gjort någonting med tomatsåsen som jag inte är van vid. Eller så är min pizzabagare som har gjort någonting med sin tomatsås. Vänta lite, det låter jättekonstigt. Jag måste ta en tugga till här. Oj, ursäkta. Jag svär ibland. Det är gammal ovana. Ta inte efter om ni inte vill. Mm. Men fan, det är svårt alltså. Det är svårt. Jag tar tillbaka det som jag sa om att tomatsåsen har en smak som jag inte är van vid. För det är så att ju mer jag äter, desto mer vänjer sig smaken. Det här blir jättekonstigt, men om jag ska vara seriös nu och ärlig, så
Det känns som att Schysst Käk på något sätt försöker göra så att man får den här kvaliteten som man ofta får på restauranger, fast man får det i hemmet. Som det här, den här gyroskebabben som jag provar på. Det känns som att det är någonting som man kan få liksom ute på en restaurang. Likaså den här kycklingkebabben. Och även den här pizzakittet som Amir har börjat, eller ja, Schysst Käk har börjat med. Samma sak där. Smakar också som något som man kan få från en pizzeria. Så det är bra betyg. Priset, det var bra, 33 spänn för två stycken pizzabottnar och två stycken pizza röda tomatsåser. Det här är ett bra alternativ som jag kommer köra med de dagar som jag inte har råd och beställa från pizzeria. Så Amir, tummen upp, du är grym. Jag hoppas att Schysst Käk fortsätter med nya produkter. En sak som jag vill se medan jag ändå har Amirs uppmärksamhet. Jag vill ha pommes frites. Fixa pommes. Nu har jag fått tomatsås här på handen, men fixa pommes, det vill jag ha. För du kör ju mycket med så här, kebab och sånt, och hur ofta käkar man? Alltså, man vill ju ha kebab tarik med pommes ibland, eller alltså, du förstår. Så fixa, alltså, jag vill ha dina kunskaper i och sen korv också. Det vore någonting, och även hamburgare, så men i alla fall, det var för den här videon. Ni får ha det så bra, så hörs vi när vi hörs. Hej då!